våran egna stjärna, Rosa Mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Stockholm i mitten av 20-talet. Ännu en småstad i Europas utmarker. Men en stad i hastig förändring. Än ligger industrier kvar i innerstan. Men byggandet av nya bostadskvarter har tagit fart. Mariahissen var fortfarande i drift. Troget transporterande folk från Södermälarstrand till Mariabergets höjder. Men 1926 hade hissen tjänat ut. Nu kom bara någon enstaka trafikant och driften lönade sig inte längre. Efter 40 års trogen tjänst stängdes den. I Mariahallen vid Hornsgatan gick det desto livligare till. Flaggan har hissats för man ska fira 25-årsjubileum bland alla blomkålshuvuden, rödbetor och potatisar. De små gummorna bjuder på kaffe. Andra gummor har inte tid att tänka på så världsliga ting. De har just börjat den mödosamma vandringen upp till klockorna i grannförsamlingens kyrktorn. Menigheten ska ringa samman till gudstjänst. Och i Sankta Katarina kyrka är det kvinnor som sköter den uppgiften. Och de gör det med verklig svung. Lite längre västerut på Södermalm ligger Skinnarviksbergen, där traktens ungar samlat kvistar och grenar, lådor och trasiga möbler till en riktig majbrasa. Året var 1927. Under de stora helgerna då många stockholmare ville resa bort från stan var trängseln framför centralstationen stor. Det var nödvändigt för SJ att utvidga stationsbyggnaden där vänthallen från 1870-talet hade blivit allt för trång och spärrarna till ankommande tåg norrifrån och avgående tåg norrut och söderut låg alldeles för nära varandra. Det var mycket tidsödande att stå i kö för att komma igenom biljettkontrollen och resenärerna var ofta mycket förargade. Vid 20-talets mitt uppfördes den nya vänthallen som kom att få verkligt imponerande proportioner. Takets valvbågar var helt av trä. Hallen invigdes högtidligen i juni 1927 med tal av SJ-chefen, generaldirektör Axel Granholm. Och därmed var ett problem ur världen, men ett annat skulle få bestå under lång tid framöver, Tegelbackseländet. Järnvägskorsningen strax söder om Centralparken, där trafiken till och från Kungsholmen ideligen stoppades av bommarna för att släppa fram avgående och inkommande tåg.
Så blev det då äntligen fritt fram för alla hårt prövade trafikanter. Sammanbindningsbanan var fortfarande den enda tågbron över till Södermalm, långt före tunnelbanan. Och slussen såg helt annorlunda ut år 1927. Från gamla Katarina-hissen hade man en god utsikt ner mot restaurang Pelikan. Här syns den gamla ångdrivna Katarina-hissen från Götgatan. Som hade fått allt större trafikproblem med tiden. Längre ner på Götgatan vid Södra Bantorget, nuvarande Medborgarplatsen, rivs gamla hus för att ge plats åt en ny storbiograf, Svensk Filmindustris Göta Lejon. Och så var huset färdigt och en ny stor premiärbiograf såg dagens ljus på det så barnrika Södermalm, där behovet av nya biografer var stort. I orkesterdiket spelade SF-orkestern, för än hade inte ljudfilmen kommit. Det skulle dröja en bit in på 30-talet innan ljudfilmen blev vanlig, och då blev en hel yrkesgrupp arbetslös, biografmusikerna. Men vi fortsätter vår vandring på Södermalm längs Götgatan mot Katarinavägen. Från de små kåkarna längs Fjällgatan hade man en vidunderlig utsikt över Stockholms hamn och Ferdinand Bobergs tullhus vid Stadsgårdskajen. Södermalm har behållit mycket småstadskänsla. Men på 20-talet var det både kallt och dragigt och ohälsosamt i de små träkåkarna. Vi tar spårvagnen längs Hornsgatan ner mot Höga Lidkyrkan, som med sina karakteristiska torn vaktar över ett område som ännu inte är helt bebyggt. Från stadshustornet har vi bättre överblick. I mitten syns de äldre husen vid Lundagatan och kvarteret Marmorn är ännu inte byggt. Münchenbryggeriet. Och vidare mot slussen. Inom bara några år skulle Södermalm se helt annorlunda ut.